Hej, välkommen till vår mukbang. Jag som är Klara. Alltså ni inte sett Klara på typ 5 år. Senaste gången var på, vad heter det? Stor liten. Va? Den där, vad heter det där? Vad heter den? Ah, ja. Fuck vet jag, ah, ja. Vi köpte lite donken. Vi köpte, vad heter den här, Big Share Box typ. Och det är så här lite wings, lite chili cheese, lite nuggets, allt möjligt. Köpte hon en mellan pommes, köpte hon lite pommes men ramlade ut hela påsen. Alltså mina byxor blir oljiga nu. Köpte vi, vad köpte du för en dryck? Cola Zero. Nej, jag köpte Sprite Zero. Sen köpte vi 2 dippar. Sötsur och garlic. Ja, och sen så har vi en rutten ketchup också. Okej. Okay. Ja, jag bad dig ställa frågor på Instagram till oss. Så mitt hår står fucking ut åt alla håll. Ja, vi ska på bio efter det här. Mm. Var? Vad är det bästa med Alva som vän? Inget. Linus plus Nico är lika med hjärta. Hjälp! Varför har du skrivit? Okej, okay, start. Är Klara Svennetorsk? Ja, undrar vem som har frågat det? Ja, Mira är en blattetorsk. Ja. Nej, droppar vi. Hon kommer dampa på dig. Ja, bra. Nu skiter jag i våra kompisar. Okej. Okay. Men tänk om folk stör sig på vad man äter. Synd. Okay. Gillar du någon? Nej. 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 Jag har fan inte hittat någon, helt ärligt. Det finns inga. Du försöker hitta åt Elvira. Det går men inte. Men hon hatar ju fan alla. Men så här. Nej, men det går fan inte att hitta. Antingen är jag för ful eller för konstig eller någonting. Men alltså, sånt är livet. Jag gillar ribbingen. Alla är fan dryga. Jävla fittor. Skratta inte. Hur länge har vi känt varandra? Hur länge är det? När vi träffades på dagis. Ja. Det var typ när var 1 eller 2. Ja. Jag minns bara att jag kände mig hela livet. För jag och Elvira, alltså det vissa har ju säkert ifrån vissa år. Fattar du? Vad sa du? Typ i 3:an och sånt. Vad sa du? Då är inte jag nära mig. Har blivit ifrån? Jaha, mm. Ja. Men du och jag höll ändå ihop kanske. Ja. Mm. Men jag tror också att vi var, vi hamnade i samma klass i 4:an, 5:an. Mm, och sen nu. Mm. Och jag har bekanslat vad jag äter. Men jag slickar på mina fingrar liksom, så det är så här. Det blir inte bättre än så. Okej, förlåt. Om inte man äter så här, då är man inte med huvudet. Jag får testa. Får testa? Jag får göra det. Här. Okej, okay. Vilken klass var ni? 9F! Jaha. Bästa klassen? Ja. Älskar alla vår klass förutom vissa. Jävla idioter. Men vi är ganska... Alltså vår klass är inte så nära varandra. Nu på slutet har vi börjat bli närmare varandra. Men alltså såhär, tidigare vi har inte alls varit nära. Och det suger. Vi har hatat vår klass. Mm. Men jag vet att vissa andra klasser, de har liksom varit fett nära. Men såhär. Fast nu... Ah, vad är det pinsamma som jag har varit med om? Alltså jag vet ju inte, för jag har varit med om så jävla mycket. Faktiskt samma. Jag upplever pinsamma saker, sen glömmer jag bort dem. Sen så såhär, någon random dag kom jag på dem. Och sen så bara kom på dem, och typ, the embarrassment. Och så ligger man och gråter typ. Mm. Och det är så hemskt. Ja, jag vet. Vad fan är det pinsamt gjort? Typ när jag ramlar framför alla 06. Nej, men jag har gjort så mycket pinsamt, alltså det är så fan. Jag har gjort det. Men typ bara, det är mitt dagliga liv, så allt jag gör är så. Det finns inget såhär stort som jag kommer ihåg. Men. Men, typ, när jag var, det var god igen. Och satt i Helix, och en kille vände sig om och sa, varför skriker du så högt? Nej, man ska skrika när man är på fucking tuborn. Visst. Ja, har ni killar? Nej. Nej. Vad säger man, det leder in oss på nästa fråga. Vad är det? Är ni oskuld? Ja. Ja. Det är rätta. Ja, vi får vänta på vår svenska grej. Man ska göra det med någon man litar på. Mm. Nej, men vänta. Jag vet att det ska vara så här. Speciellt. Men jag vill inte att du ska bli stressad. Nej, exakt. Jag vill liksom inte, oj, börja skriva med någon. Och sen 2 veckor efter liksom. Ja. Mm. Men jag hade inte, alltså man märker ju på killar om de är bara kåta. Mm. Om de faktiskt vill något. Alltså han ska liksom kunna vänta. Och lita på personen ni knullar med. För ditt egna bästa. Helt ärligt. Nej, man får stressa inte. Och så här, jag vill inte ha ett förhållande där man bara gör sexuella saker. För det betyder bara att man liksom inte kan göra något annat, fattar du? Bodycount 0. 0. Vad tror ni om alltså? Vilken är största rädsla? Jag vet typ inte. Jo, Farmer. Att det inte händer någonting efter döden. Men eller så att man inte kan liksom
träffa människor efter döden. Det är fan rädsla på riktigt ändå. Typ att drunkna. Alltså helt ärligt, fattar ni drunkna, alltså ni kan inte andas, ni kan inte göra någonting. Ni bara ligger där och verkar försöka få luft men ni får ingen luft. Det var typ jag på simningen när Mika faktiskt tvingade mig fucking. Alltså på riktigt, jag ska få en stämma nu efter det. Vad tror ni hände efter döden? Helt ärligt, jag tror typ att vi. Alltså jag vet inte. Jag tror typ på alla teorier finns. Alla tror typ jag är religiös nu, så jag är inte någonting, bara så ni vet, så ni cancelar mig. Nej. Nu tror jag blir, alltså ditt annat liv. Mm. Men jag tror fast att man inte vet någonting. Vi spanar som i fart. Va? Jag tror alltid man föds på nytt. Eller så jaha, blir man typ en katt. En vandrande själ eller någonting. Ett vandrande träd. Själ. Har inte jag papper? Alltså du vet spöken eller så. Jag vet inte. Hjälp. Hur går skolan? Oj, tack. Det går bra. Yes. Jag ser med alla mina inlämningar. Jag var tvungen att stanna till 3:30. Men det går bra, förutom att man märker att man är så jävla skoltrött nu. Alltså man skjuter bara, eller jag skjuter bara upp massa inlämningar och skit. Ja. Nej, vi har skit mycket hela tiden. Mm. Och vi kommer liksom bli bombade nu. Ja. För det är sista. Jag är typ rädd för gymnasiet, alltså fan. Det var det att ta EPA-körkort. Det är vanligt AM-körkort för mopeder också. Alltså så länge man pluggar mycket kommer man klara det. Men du måste fråga om du har EPA. Nej. Klarar inte att ta körkortet. Varför har du inte gjort det? Jag vill inte. Okay. Orkar inte, alla skulle ändå köpa. Oj. Då kan jag utnyttja mig vänner skjuts. Vilken linje har vi sökt in? För din, vi har inte gjort permanenta valet än. Vad sökte du på ditt, vad heter det? Preliminära va? Mm. Jag sökte sambeteende. Mm. För jag vill bli psykolog. Alltså bara? Mm, eller sam omsorg. Mm. Mm, det är typ det. Och det är för att det är inte. Det känns som en ganska chill linje. Men det är för inte så mycket matte har jag hört. Och det är lite skönare för jag som inte ens kan. Jag tror att det är bara matte ett år. Det rakt lite vårt, det ser ut som en fucking bläckfisk. Läng av. Just det, jag har sagt det, försäljning och service. Första hans val. Och sen mitt andra, mitt andra hans val är sambeteende tror jag. Va? Mm. Det visste inte. Kriminologi. Fakt, jag har fastnat med mina tänder. Ni får hey. Har ni en stor vängrupp? Det beror på vilken av grupperna. Saga med. Mm. Det är typ lika många i båda. Mm. Nej, men. Nej, det beror på hur vi har det. Antingen bjuder vi alla. Eller så bjuder vi ju liksom på. Fattar du? Ja, men alltså typ såhär. Ebn al-Kelb. Vår grupp heter Ebn al-Kelb. Okej, må på sig. De som kan det arabiska. Julia. Ja. Det var faktiskt Sandra. Inte vi som valde. Det var Manne. Va? Jaha. Ah, ja. Där är vi ganska många. Hur många är vi? Typ 15? 17 tror jag. Mm, 17-18, jag vet inte. Sen ska det vara inre grupper. Typ så här, vi tjejer i den gruppen. Men, och sen har vi en annan grupp som... sen har vi en annan grupp som, vi inte, vi har ingen gruppchat liksom, men... Jo, som jag blev. Har vi inte mer än. Ja men för fan vad mobbning. Alltså det där är mobbning på hög nivå. Jag ska visa dig. Det är olika, vi är ingen stor. Nej. Okej, okay, min favoritmat är sushi. Mini kurdisk mat. Och specifik. Dolma. Alltså jag vet inte, det är så mycket. Första chips. Nej alltså klart, det där är typ pinsamt på riktigt. Jag vill. Alltså i sommar, om inte jag på riktigt. Alltså på riktigt. Okay. Pinsam mens. Historia, hör någon. Pinsam har jag inte. Nej. Jag skäms inte över min mens. Nej, inte heller. Men alltså, ibland så får jag liksom så här vattenfall. Och då är det inte, alltså, det är inte ens kul då. Då vill man typ dö. Nej, jag måste tänka, jag tror jag har någon. Men jag blödde igenom på Gotia-bussen. Kommer du ihåg det? Just, det tyckte jag faktiskt. Jag blödde i skolan flera gånger. Ja, det, du blödde igenom så jävla ofta i skolan. Bio också, när jag sitter på bio. Nej, jo. Det var det pinsammaste. Vi var med vår vängrupp ännu själv då. Sen, och kissa. Jag började blöda igenom. Det går en hel grupp bakom mig. Och jag går mot utgången, men jag går typ till någon källare. Och de här står och väntar på mig. Men alla har lämnat. Det var efter Wakanda. Va? Jaha. Mm, jag får bajsa på mig. Jag sa ingenting. Vi snusar. I så fall vad? Ja, alltså jag testar snusa, men jag är liksom inte. Jag snusar inte varje dag. Jag tycker inte. Jag tycker det är. Kameran stängdes av. Alltså vad är det för liksom tussiga uppe? Men jag tycker inte snus är nice.
druckit till fulla någon gång? Alltså, jag kommer att Bella typ tvingade mig med på en jävla mukbang. Åh, oh, jag såg in där faktiskt. Jag Nej, okej, nu är det bra. Jag satt faktiskt och kollade på den. Mm. Nej, men de är intressanta. Ni vet redan att vi har drinkalinky. Eller jag har. Alltså, grejer, jag har testat. Men det är inte någonting jag gör. Jag ska bara. Okej, nej, faktiskt inte. Inte jag du. Är mamman. Inte du. Nej. Sen finns det vissa som tror att vissa av oss är änglar. Och sen så bara, så är det de som ligger på golvet typ en gång. Berätta om er första fylla. Alltså, jag tror inte ni vill veta. Nej, men det var hemskt. Men det är så fucking äckligt. Jag visste ingenting. Men vi satt och snurrade. Ja. Vi satt och snurrade på en jävla snurrgrej. Och så var det så här, shot, not shot. Mm. Eller typ så här, you shot, all shot. Och så var det så här, man shotade hela tiden. Och så vid dags, alltså vi visste inga, vi hade inga gränser. För vi visste inte hur mycket vi tålade liksom. Och alltså man var helt borta. Och ens kropp, det var liksom första gången. Så den reagerade väldigt speciellt. Så jag säger att det kom ut överallt. Alltså så menar jag att det är överallt. Alltså kolla, alla liksom möjliga. Jag var inte så bra vän med de här. Fattar då? Ni? Jag var tillsammans med min hockeygrabb. Inte någon jag räknar. Favorit energidrick. Det är enkelt. Red Bull. Yeah. Sockerfri. Hur går det med epan? Ja, det går bra. Sitter i skrutten. Mm, alltså jag vet inte fan, hennes bas kan dunka ibland. Alltså när vi tar på The Weeknd låter, alltså. Hjälp, hans bas är fan crazy. Hur känns det att börja gymnasiet? Alltså det känns kul och så, men nej, det gör fan inte, det känns hemskt. Tänk att vi ska lämna varandra och så kommer vi aldrig mer gå i samma klass. Fett skönt. Fan vad skönt. Jag kommer stå och bara sönder på skolavslutningen. Jag tycker det ska bli skönt med en ny start, för jag har gått med hela mitt liv. Alltså det är det också, men det är också det. Det kommer bli fett jobbigt, för jag är ganska nära med det ganska många gånger sen. Går ni på sporter? Fotboll. Mm, hur går det? Vi är båda typ noll motivation. Mm. Alltså grejen, jag går bara på träningarna om Elvira går på träningarna. Hon går bara på träningarna ifall typ jag. Nej. Mm. Fast typ inte, du går ändå. Ibland. Nej, det är inte kul. Ingen lyssnar på mig längre. Jag försöker prata med er om. Jag blev utfatt mobbad. Lägg av. Jag skojar, jag älskar mitt lag. Alla är jätteroliga, jag vet inte med alla. Jag gillar våra tränare och så. Men vi har precis flyttat upp i damgiv. Mm. Och då blir det mycket förändringar. Mm. Nu får jag fan ta frågor. Okej. Hur känns det, vad är det med då? Ja, elva. Ja, det känns väl. Det känns för jävla, jag ska. Känns det bra om taxichaufför? Det värsta ick på killar. Skola hade kunnat sitta i timmar. Alltså jag vet inte. Jag kommer på i stunder och sen så glömmer jag bort. Men mitt typ största ick skulle vara ifall han var otrevlig mot min familj. Mm. Men ja, jag hade bara ut mitt hus. Vart är ni? Vi sitter på Donken. Ska vi komma? Jag är här. Men vi kommer om fem. Okej, okay, bra. Hej då. Vi kommer inte komma om fem. Har du några planer i framtiden? Nej, eller nej. Jag vet inte. Jag vet inte vad jag vill bli. Ni har fått mensen. Ja. Ja. Tyvärr. Hur långa är vi? Inte kul. Alltså. Hur långa är du? Jag tror att jag är 1,70. Jag är 1,66 typ sen 67. Jag ska göra det. Gör det. Varför är Tinder ni läser bäst? För de fucking är bra på suga kuk. Ew, Clara, jag. Vadå Clara, det var inte mitt med att spottar. Vad typ de frågorna man orkar svara på. Ja, helt ärligt. Det var mycket samma frågor, men vi hoppas att vi besvarade de flesta. Mm.